Frame analysis. Film 16. Betongdimensionering enligt första ordningens teori. Del 4. Vi vill försöka lösa problemen med skjutning och för hög tryckspänning för element 2 genom att öka armeringen. Vi väljer då programläge indatageometri. Concrete input. Där vi väljer element 2 och valet reinforcement. Vi börjar med skjutarmeringen. Programmen har delat in balken i 5 områden med respektive CC-avstånd 172, 214, 248, 234 och 172 mm. Problemet finns i område 2, 1,5 meter ut i balken. Och vi väljer att öka skjutarmeringen men samtidigt förenkla det hela genom att göra 2 ytterområden på 3 meter med CC 150. Och ett mittområde på 9 meter med CC 240 mm. På det här sättet. För att komma till rätta med problemet med för hög tryckspänning i brukaravståndet väljer vi att öka armeringen på trycksidan från 2 till 10 spänningar. På det här sättet. Vi gör en ny beräkning. Vi ser nu att även element 2 är grönt. Och alla kontroller visar att bärförmågan är tillräcklig. Utnyttjandegradstabellen visar att samtliga element nu har ett utnyttjande kring 93-94%. Under resultat finns 4 val som bara gäller betongkonstruktionen. Table bending. Och table shear visar intressanta värden för bortfallen varierar ut med elementet. Table crack data visar intressanta värden gällande betongens uppspritning för bruksfallen. Och slutligen valet. Interaction-diagram visar interaktionsdiagrammen för de olika brottfallen. Vi har alltså nu uppnått ett godtagbart resultat baserat på första ordningens analys med hjälp av styrningsmetoden. Vi ska nu pröva samma sak med krökningsmetoden. Vi går då tillbaka till valet Concrete Input. Väljer Calculation Settings. Settings och ändra från stiffnessmetod till curvature-metod. Och så gör vi en ny beräkning. Vi ser att ramen klarar sig även enligt den metoden och utnyttjandegradstabellen visar att utnyttjandet ligger väldigt nära det vi fick i styrningsmetoden. Så är det inte alltid, utan ibland kan den ena metoden vara gynnsammare än den andra. Vi har nu gjort en dimensionering baserad på en första ordningens analys och ska nu genomföra samma sak med hänsyn till andra ordningens snittkraft.